Vad är Vladimir Putins djupaste motiv? Hur orolig ska man vara för att det blir krig i Sverige? Och är kriget i Ukraina ett tecken på att vi lever i den yttersta tiden? Det är frågor som vi ska prata om i det här avsnittet av Veckans nyheter. Men vi ska också prata om att mediejätten AP tar emot miljonbelopp för att skriva om klimatfrågan och att allt fler Gaza-bor lär sig hebreiska. Varmt välkomna till det här avsnittet av Veckans nyheter med mig, Sara Andersson, och bibelläraren och ledarskribenten Sven Almqvist. Tack. Ja, vi ska såklart prata om kriget i Ukraina idag, mm. men innan vi gör det tänkte jag att vi skulle ta upp tre andra nyhetshändelser lite kort. Just det. Vi ska börja med att prata om att regeringen och Folkhälsomyndigheten får svidande kritik av Coronakommissionen som nu har lämnat sin slutrapport. Mm. Det saknades ett tydligt ledarskap och åtgärderna kom alldeles för sent, menar de. Människor som reste in i Sverige från smittområden behövde inte isolera sig. Det dröjde innan det kom ett deltagartak och det dröjde flera månader innan vanligt folk kunde testa sig. Det här ledde till att smittan fick spridning i samhället, att den togs in på äldreboenden och att många dog huvudansvaret för den här senfärdigheten läggs på dåvarande statsminister Stefan Löfven, men också på Folkhälsomyndighetens dåvarande generaldirektör Johan Carlsson. Mm. Vi har pratat om det här tidigare, men vad säger du de om det här? Det är ju alltid lätt att dra slutsatser när man har facit i hand, så är det ju. Men visst är det ju så att man behöver göra de här kommissionens slutsatser, och ta det på allvar. Ja, men det var ju ett brist av ledarskap, så är det. Men som sagt var, det är, det är lätt att dra slutsatser vad man borde på, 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 Med facit i hand vinner man ju alla matcher mm, ...– Med vin. då menar då, kommer ett nytt virus så är det bäst att vara så försiktig man kan och sen kan man lätta upp. – Så är det ju. Och därför är ju kritiken befogad, självklart. Och prislappen för detta har ju våra äldre i det här landet fått betala. Där ju många fick, fick dö. Alltså, det var någon som sa ”men de skulle ändå ha dött”. Jo, men det gäller ju hos alla. Va? Men på det sättet de fick dö. Och så visst, visst, visst var det, eh, det är ganska smärtsamt faktiskt, tycker jag. Mm. – Någonting annat som den här coronakommissionen pekar på är att regeringen lät Folkhälsomyndigheten fatta mm. beslut i själv, istället för att själva styra. Mm. Hur bra är Sveriges regeringar på att leda i kristider, tycker du? – Alltså, det har ju hänt tidigare att eh, svensk regering har liksom lagt över ledarskapet. Under tsunamin till exempel så såg vi ju det, där man tappade lite det här initiativet som politisk ledare. Det är jätteviktigt när man har fått folkets förtroende att man också tar ledarskap, men att man gör det betjänande och inte så att säga Det är en balansgång va? men att ta allt för mycket makt, ta allt för mycket initiativ och att låta andra ta initiativ vars agenda man inte fullt ut vet. Så att vi ska inte överlämna ledarskapet till expertgrupper, utan det ska led politiska ledare själva ta, men man ska ta råd av expertgrupper, självklart. Så ja, brist på ledarskap tycker jag nog att vi måste hålla med kommissionen om att så har det varit även den här gången. Mm. Vi ska byta ämne. Mm. Och då handlar det om att nyhetsbyrån AP tar emot miljonbelopp från organisationer och stiftelser för att skriva mer om klimatfrågan. Den här nyhetsbyrån är en av världens största och dess artiklar hamnar i tidningar runt om i Sverige och i världen. Mm. Kritiker menar att det här visar att man kan betala medierna för att skriva om det man vill mm. och att det då är svårt att bedöma om rapporteringen är neutral. AP själva menar dock att man kan ta emot pengar utan att påverkas i hur man rapporterar om saker och ting. Vad säger du om det här? Alltså – För mig är det helt vansinnigt, alltså. En sån etablerad nyhetsbyrå som AP Alltså, A och o, kurs 1A, är ju trovärdighet. Annars blir man ju bara ett propagandablad. Det här är ju häpnadsväckande, för mig. i min, min, min värld är det så. Och det är oavsett om det kommer intresseorganisationer eller, eller lobbyister från vänster eller höger, men man får inte ta emot pengar för att vara i, när man är en nyhetsbyrå. Punkt. Mm, – Men det är det inte bra att de skriver mer om klimatfrågan? – Det är jättebra att man skriver om klimatfrågan, men då ska man också låta många röster komma till tals. Därför att idag tycker jag att det är ett narrativ som gäller. Det finns kompletterande forskare som har lite andra perspektiv på den miljökris vi ändå upplever idag. Då. Så att det blir, det blir Det är viktigt med många röster, menar jag för att bedöma en fråga. Mm. Vi ska byta ämne igen. Mm. Och då handlar det om att allt fler palestinska araber på Gazaremsan går språkkurs för att lära sig hebreiska. Mm. Bakgrunden till det här är att Israel från att ha haft en nedgång i utdelningen av arbetstillstånd har börjat dela ut fler arbetstillstånd igen. Många Gazabor vill ha jobb i Israel eftersom det är högre löner där. Och får de ett sådant jobb så tror de att de skulle ha stor nytta av hebreiskan, dels i samtal med kollegor, dels för att förstå dokument och så vidare. Vad säger du om det här? – Det här är ju positiva och Vi behöver positiva nyheter. Det här är en positiv nyhet, tycker jag. Det är ju faktiskt så här, att av 2,3 miljoner invånare i Gaza så är 50 procent arbetslösa av de som är arbetsföra. Det är rätt enorma siffror. Jag vet att jag såg en siffra på definitionen på fattigdom, att det är över 60 procent som definieras fattiga. Och ändå har det pumpats in sådana enorma miljarder här. Så Man får ju inte ekvationen att gå ihop. Men det är klart, det finns många rika ledare också, det gör det ju. Men, men det här är bra. Positivt. Mm. – I Israel så är det ju så att på många företag så arbetar araber och judar bredvid varandra, vilket mm. kanske inte alla svenskar känner till. Tror du att vi har en snabb snäv bild av Israel här i Sverige? – Jag tror faktiskt att vi har det. Det passar liksom inte in i det narrativ som vi tycker ska vara, med enorma konflikter och skillnader. Nej, men många araber, eller palestinier, flyktingaraber, har, har glädje av de här, och det är ett ekonomiskt incitament att, att komma närmare Israel. Så att det här det är jättepositivt. Mm. – Vi ska gå över till nästa ämne, mm. och då handlar det om kriget i Ukraina. Just det. Förra veckan kunde vi inte spela in det här programmet på torsdagar som vi brukar, vilket gjorde att vi spelade in det före Rysslands invasion av Ukraina. Mycket har hänt sedan dess och mm. vi kommer inte kunna gå in på alla detaljer, men jag tänkte att vi skulle göra några nedslag. Mm. Till en början, vad säger du om det här? Alltså jag, jag måste pudla, för jag trodde absolut inte det här scenariot. Och jag måste säga, jag förstår inte vad vinsten från Putins sida och Rysslands sida är riktigt, faktiskt. Mm. Grunden till kriget som jag har förstått det är då att Ukraina har närmat sig väst och ville gå med i Nato, medan Ryssland vill att Ukraina ska vara mer ryskt. Före kriget så lade Putin fram en kravlista där det bland annat stod att Ukraina inte skulle gå med i Nato. Mm. Den här kravlistan förkastades av Ukraina och västländerna, för de menar att Ukraina själv måste få bestämma över sin säkerhetspolitik. Mm och då sa Putin att han inte längre trodde att diplomatiska lösningar var möjliga. Och nu är kriget här. Andra förklaringar, eller delförklaringar, som har getts till kriget är att Putin betraktar Ukraina som en historisk del av Ryssland, att han vill återupprätta ett storrike, att han vill ha en militär buffertzon och att han vill förändra det internationella systemet. Mm. Vad tror du är förklaringen? Alltså, det är ju väldigt många aspekter du, du säger här. Och det är, ju bara, det är ju svårt att se in i Putins huvud. Va? Men alltså, det är något märkligt. Det finns något som kallas för krigets dynamik. Det vill säga, när man väl trycker på vissa knappar, eh, av olika skäl... När man väl sätter igång så finns det en krigets dynamik. Man kan inte kontrollera vad som händer. riktigt. Alltså, så att jag, jag är inte säker på att det här är egentligen helt fullt ut planerat från Putins sida fullt ut, och framför inte den internationella responsen och starka reaktionerna. Han har väl bara Kina med sig här, tror jag, och Nordkorea förstås, kanske. Men, men alltså det jag menar är att det är, det är en farlig dynamik. Va? Tittar man historiskt, du kan ju prata länge om det, men tittar man historiskt när general Titus tog in i Jerusalem år 70 så hade han stränga order ”bränn inte templet”, ”riv inte Jerusalem”, men han tappade kontrollen. För det blev, och till slut revs ju Så att det finns en krigisk dynamik, alltid funnits. Man kan till slut inte hantera utvecklingen, och den är ju rätt så farlig faktiskt. Mm. – Det finns ju experter som säger att Putin har förändrats den senaste tiden. Att han har gått från att vara rationell mm. till att liksom vara bortom all reson. Tror du att det är något särskilt som satt igång det här, eller är det någon personlig ilska mot USA och Jag vet tror det. att det finns ett personligt hat i botten och en önskan om att på något sätt återupprätta Sovjetunionens gamla välde, alltså. Eh, faktiskt tror jag det. Eh, och sen tror jag att det finns andliga aspekter i detta också, att det finns mörka krafter som tar, som tar tag i en situation. Men, men en sak har jag funderat på som jag tycker vi kan ändå nämna här. Nu, när det har gått så här långt, eh, vi är mitt inne i en vecka i krig, hemma, eh, och den här enorma reaktionerna mot Putin. Hur, vad har han för vinst av att idag avbryta? Planera på, på att han drar tillbaka alla trupper. Han kommer att ha all internationell ilska kvar och inte vunnit än någonting. Det innebär att han har egentligen bara ett alternativ och det är att fullfölja någon form av plan. Även om det inte är en plan, fullfölja kriget. Mm. Så att tyvärr, han har inga options. – Nej. Vad tror du är lösningen eller utvägen då? – Om jag visste det så skulle jag inte sitta här, Sara. Nej, men alltså, vi som tror att det finns mör mörka krafter kan ju be. Vi ska hjälpa Ukraina naturligtvis. Jag tror ju inte på att hata Ryssland är det rätta, eller ryssar är det rätta vägen att gå, därför det är jättemånga i Ryssland som inte alls vill den här utvecklingen. Så att det är olyckligt, alltså pest eller kolera ungefär. Men be kan man alltid göra och göra goda handlingar och gärningar mot Ukraina, det kan man alltid göra, det ska mm. vi göra. – Vad kan man göra konkret? Det är det lätt att känna maktlöshet när man liksom ser mm. situationen för civilbefolkningen i Ukraina och flyktingarna? Jag tycker att det är bra som Sveriges statsminister, Magdalena Andersson, gjorde, att hon markerade tydligt. Jag tycker till och med att det är bra att man stödjer med viss, viss vapen, faktiskt, måste jag säga. Kanske någon annan blir arg på mig, men så det menar jag. Därför att kan man gå in i en suverän stat som Ukraina därför att det är ryskt särintresse, då kan man gå in i andra stater också med särintressen. Så att man måste markera kollektivt och det har vi gjort nu. Jag tycker det är bra. Mm, – Men det finns ju de som menar att de här vapnen kan hamna i ryssarnas händer ifall Ukraina inte kan stå emot Ryssland. Och det finns andra som menar att de här vapnen kan hamna hos kriminella i väst eftersom det är utbredd korruption i Ukraina. Vad säger du om de riskerna? Så är det ju. Men alltså det är ju risk vad vi än gör. Får man, vi får ju gå i kloster annars om vi inte ska leva riskfullt. Va? Så man får väga risk mot ännu större risk. Att inte göra någonting är ännu större risk. Mm. – Ryssland har ju sagt att länder som skickar vapen till Ukraina kommer ställas ansvariga. Mm. Eh, tror du att det finns någon risk att kriget kommer till Sverige? – Alltså, risk finns det ju alltid. Men jag, jag har svårt att se det, måste jag säga. Va? Alltså, Uh, jag är jättesvårt att se någon vinst från ryskt håll på det, annat än Hemd i så fall. Va? Men sen är det ju så va, att jag menar, Sverige är en liten aktör, Ryssland är en stor aktör, men de kan inte ägna alla sina vapen åt Sverige, utan bara någon, någon procent kan de ägna kraft åt att eventuellt attackera Sverige. Jag tror inte vi behöver känna oro för det, faktiskt. Mm. Nej, experter tror ju inte heller att det är så stor risk just nu. Men det här har ändå ställt Sveriges försvar på mm. agendan. Mm. Bland annat lyfts fram att Sverige monterade ner det under många år. Mm. Tror du att vi har någon chans att försvara oss om något händer? – Alltså, Sverige har en försvarsmakt som kan bita ifrån faktiskt, men inte under längre tid. Va? Och det har skett en enorm nedmontering. Jag tror tyvärr, i en fallen värld som vi lever i, så behöver vi ha ett starkt försvar. Alltså, så är det. Och, och där är ju ett uppvaknande nu från, både, från många politiska partier. Mm. – Är du själv orolig över situationen? – Nej, jag är inte orolig. Jag är ju bataljonspastor i det militära och Eller har varit, ska jag säga. Nu börjar jag komma i så jag hamnar utanför rullerna. Men, men jag känner ingen oro på det sättet. Kanske bygger det också mycket på min tro och så, men, men, men man ska inte vara naiv i de här frågorna. Nej. Mm. Vi ska gå över till det sista ämnet. Och då handlar det om en teologisk fråga. Mm. Närmare bestämt om kriget kan vara ett tecken på att vi lever i den yttersta tiden. Ja, jag tänkte att vi skulle prata om vad Bibeln säger ska hända i den yttersta tiden. Det vill säga innan Jesus kommer tillbaka och den här tidsåldern går mot sitt slut. Mm. När det är sådana här orosider och vissa till och med talar om ett tredje världskrig, är det lätt att tänka att slutet är nära. Mm. Men vad säger Bibeln egentligen om det? – I alla generationer har man ju upplevt att man lever i den sista tiden, och på individuell nivå stämmer ju det. Va? Men, men faktum är att Bibeln talar om en sista, sista tid, och Jesus själv stryker under den. Han talar i bilden av födslovåndor, att det går Precis som en kvinna som föder barn så blir det till slut mer och mer värkar, ver kommer snabbare och snabbare och blir kraftigare och kraftigare. Så tycker jag man kan beskriva också det som sker nu. Och man behöver ju, oavsett vilken trosuppfattning man har, så är det ju så att Idag har vi så mycket vapen och så mycket kraft att vi kan förstöra den här jorden. Och Bibeln talar faktiskt i den sista tiden om i globala termer. Det tycker jag är fascinerande. Ofta ser det annars i Israel med omnejd, men mm. just i Uppenbarelseboken och när man talar om sista tiden så talar man i globala termer. Om en global miljöförstöring, om en global mm. krig. En glo alltså, är du med mig? Det, det är intressant. Alltså. Vi tänker ju för oss ju globalt tänkande naturligt. Men det har det inte alltid varit. Mm, – Men det har varit massor av krig genom historien. Har inte alla känt, som just nu inne på, att de lever den sista tiden? – Exakt, det har ju alla gjort. Och då har det varit en verk som har kommit kraftfullare och kraftfullare. Andra världskriget var mer kraftfullt än första världskriget. Så att vi går ju mot en eskalering. Så att det är ju utan tvekan så. Vi behöver verkligen studera skrifterna. Därför att, och vara förankrade i Gud, som är det stabila som aldrig kommer att kunna rubbas. Skrifterna är intressanta därför att framtiden är förutsagd. Mm. – Vad kan du säga till den som är orolig i de här tiderna då? Ja, – Jag får ju citera Jesu ord, att känn ingen oro. Tro på mig och tro på min far. I min faders hus finns många rum. Annars skulle jag annars säga att jag går bort för att förbereda det. Så att, menar, vi kommer ju alla en gång att kliva ut i det rum vi går mot en slutfinal, men vi behöver inte känna oro för det, därför att vi bygger på någonting som inte kommer att gå under. Mm. – Vi får sätta punkt där. Tack så mycket, Sven. – Tack. – Och tack till er som har tittat. Roligt att ni ville vara med oss. Har ni förslag på frågor som ni tycker att vi ska ta upp, får ni som vanligt gärna mejla dem till oss. Och vill ni teckna en pro-prenumeration på Världen idag, så kommer det lite info om det alldeles strax. Ha det bra!